Här står jag mitt under filminspelning här för Linköpings sportdansklubb. Vi är full gång. Jag har Inge och Lena som just nu håller på att spela in massa gammeldans. Det är jättekul. Det är så här schottis och snoa och sånt. Passar alla oavsett ålder. De är på baksidan här på en villaträdgård så. Vi hänger med och kollar. Vi smyger oss fram och kollar ifall vi kan få tjurkika lite. Det är full produktion. Vi försöker vara lite tysta så de inte hör oss här. Kalas. Här har vi vårt crew som är igång. Här ja. Vi får inte störa för mycket. Det är full fart. Här ser vi ingen full gång att visa någonting. Vad kommer det bli? När vi går in i snurren så är det precis som i kortis. Vi går och kollar. Ta tag i varandras armar, de fria armar. Jag lägger min hand på hennes överarm, strax ovanför armbågen. Och hon lägger sin hand på min överarm, strax ovanför min armbåge. Och den andra handen, den tar jag och flyttar upp lite grann från midjan.